så här, mina vänner. Idag är det onsdag. Och vad betyder det? En onsdagsuppdatering i vanlig ordning. Idag är jag själv dock. Och jag förstår det här. Jag brukar spela in väldigt tidigt på morgonen egentligen, när allting är klart. Men nu är faktiskt klockan 6:30 på kvällen, för jag har varit iväg på annat, annat håll idag. Så jag har absolut inte hunnit spela in. Och därav att det blev lite senare än vanlig ordning. Men jag kommer inte kunna köpa dessa två hästar än, för jag har inte tillräckligt mycket starcoins för det. Så vi kan titta på dem. Men jag kommer inte att handla dem, utan det kommer bli nog nästa vecka jag kommer handla dem, och då kommer jag spela in det också. Men två andeväsen har tagit sig in i Galoppers fäste förklädda till magiska hästar. Och det är det som har kommit. Nu sitter jag på en drakhäst. Jag ska sitta på den där. Ja. Jag vet inte om jag ska läsa allt det här. Men vi kan åka till Galoppers fäste i alla fall. Kan vi göra. Det är hästar och lite djur. Och sen är det att man kan bli jagad av galopper. Men jag tänkte vi åker till fästet. Jag hoppas på att det inte är speciellt mycket folk. För jag vill inte bli utkastad. Jag har haft så mycket problem med pumpajakten. Är det någon mer än jag som har haft problem med pumpajakten? Jag har haft det. Jag tänker inte gå med om den heller. Men Laverna kostar 850 starcoins. Och Nemein. Är syster till Galoppers sto. Hon kostar 900 starcoins. Varför har jag inget ljud på? Vanlig ordning så har jag inget ljud på. Ovanligt för vad jag eller? Fast jag är lite trött. Lite trött och slut i skallen. Nu ska vi se. Det är många som är här. Här är det en häst. Nu ska vi se. Denna kostar 900 starcoins. Denna kommer inte jag köpa nu, för jag har inte råd. Så ser den ut när den är magisk. Och sen är det denna. Som kostar 850. Det har jag heller inte råd med. Och så ser den ut när den är magisk. Jättefin. Men jag har inte råd med dem. Sen är det ju djuren då. Som har kommit. Och då är det den. Åh nej, nu sitter jag. Måste mitt djur. Varför kan mitt djur aldrig göra sådär? Så, in med det där. Då är det det. Och så är det den. Den och den. 350. Jag har 755. Ska bara kolla. 755 minus 350. 400. Alltså tekniskt sett jag kan köpa dem. Men då har jag inte så mycket att röra mig på sen. För det är lite nya kläder som har kommit. De där får nog vänta med. Men de finns där, och när jag väl köper dem sen så kommer jag även att ja, ni kommer även få se när jag spelar in dem, helt enkelt, när jag väl köper. Som sagt, djuren kostar, alvindjuren kostar 350 starcoin styck, och de lämnar Jorvik. Nemein och Laverna tillsammans med sina husdjur kan bara resa till Galoppers första under Halloween. De återvänder till sin andevärld den 9 november och dyker inte upp igen förrän Halloween är tillbaka. Och sen har vi då, nu blir jag fokusera på något annat istället. Sen har vi det här Galoppers vågspel. Som är ett spöke som kallas
kallas den plågade själen har kallat på dig. Offra 3 själsjälvor till spöket så kommer det i gängeld att presentera dig sin kusliga utmaning för dig. Rid runt i Jorvik utan att galoppers Thomson hinner ikapp dig. Om du blir fasttagen så har du misslyckats och förlorat dina 3 själsjälvor. Om du lyckas rida ifrån honom så får du skörda belöningar. Du måste lämna galoppers fäste för att galopper Thomson ska dyka upp och för att slutföra uppdraget. Du kan alltså se när galopper är nära eftersom allt runt omkring dig blir mörkt och dimmigt då. Om du loggar ut innan det här förlorar du både uppdragen och dina själsjälvor och måste börja om från början. Den plågade själen presenterar en kuslig utmaning. Så nu har det kommit lite nya grejer. De ska jag köpa också. Tips och trick inför pumpajakten. Pumpajakten har förändrats lite i år. Vi tänker dela med oss av några tips så att du kan göra det bästa av din jaktupplevelse. Du når det här dagliga uppdraget via en portal i galoppers fäste. Det är bara att kolla efter den stora pumpan. Portalen transporterar dig till Gyllenåsarnas dal och pumpajakten startar. När du har lyckats ta dina pumpor kan du bege dig tillbaka till galoppers fäste för att hämta din belöning. Och nästa vecka är berättelsen om galoppers Thomson fortsätter. Och varför jag inte läser halloweendjuren eller halloweenhästarna är för att jag inte tänker köpa dem. Därav att, alltså inte just nu, jag kommer inte köpa dem just nu, utan jag kommer köpa dem lite senare, typ nästa vecka, och då kommer jag berätta lite mer vad det är. Vad som står med djuren då. Men eftersom att det har kommit lite nya kläder så tänker jag faktiskt att jag ska inspektera dem lite. Men jag måste ställa mig varför ställer jag mig åt det hållet? Jag kommer inte se någonting. Stopp! Nej, hästis! Backa! Backa bandet lite. Stopp! Så vi så. Och så blir det här konstiga ljuset som typ alla hatar. Det var lite bättre. De syntes typ inte på den här stan. Nej. Alltså att allting ska vara så dyrt. Men jag vill nog ha den. Hur ser den ut på den sidan? Ja, men det är som typ alla andra. Köpa typ... De kostar 100. Och varför är det så här? 9959. Man bara, va? Why stocks triple why? Hur ser den här ut? Ser den ut framifrån? Den hatten vill man i alla fall ha. Jag kommer att fatta efter det här. Men. Alltså sadeln är jag ju inte direkt så egentligen så förtjust i. Alltså skorna är jag inte så förtjust i. Den här skulle jag kunna köpa för Jovic Killings. Den. Och den, då kommer jag inte alls så mycket pengar kvar. Den vill jag ha i alla fall. Men den skulle ju tekniskt sett kunna funka med den sadeln egentligen, eller någon brun sadel. Men jag är inte så förtjust i skymningssad. Alltså, vad heter det? Jag har tappat namnet helt och hållet. Det heter västensadel. Men jag nöjer mig med det där. Har det kommit någonting här? Nej, där var det samma. Och där var det samma.
Jag ska bara se. Ja, det är bara det här. Den olycksagliga ödet. Någonting där. Ja, det är samma sak där. Men här ska jag samla lite mer. Men ska vi ta den där... Har jag några skärvor? Jag måste ha lite skärvor. Jag måste ha lite skärvor. Skärvor. Jag har ju 192 skärvor. Jag har lite skärvor, kan man väl säga. Jag sitter fast i någonting. Jag kommer dö. Varför rider alla runt på de nya hästarna? Jag vill också ha de nya hästarna. Irriterande. Okej. En levande själ på denna grymma plats. Oh. Även om du kanske har kommit hit frivilligt eller levande, är jag själv inte lika lyckligt lottad. Och jag hemsöks fortfarande av minnen från min kidnappning av natten då jag slets från min kropp och fördes till denna hemska plats. Du förstår, jag har inte alltid varit så här. Då när jag fortfarande andades den jovikiska luften och gick med mina egna två fötter på denna jovikiska jorden, strök Galoppus Thompson omkring i vårt land. Varje höst återvände han till Jovik för att injaga skräck och sprida förruttnelse var han är red. Vad han än red. Alla som hade otur att korsa hans väg blev jagade. Alla som fångades, ja, du kan ju se vad som hände med mig. Jag borde ha känt något i luften när den där konstiga dimman rullade in. Jag borde ha börjat springa när jag började hovtrampen eka bakom mig, men jag hann knappt titta bakom innan han fångade mig. Äsch. Jag kunde inte fly från honom, men jag känner att du är annorlunda. Du och Drake kanske hade mött ett annat öde i mitt ställe. Det kanske är ni som, när ni ställs inför galopper på jakt, fortfarande kunde ha levt. När jag inte kunde det. Om ni vill ta reda på det och pröva lyckan kan jag dela mitt minne och min börda med er. Okej. Med några självskor kommer jag att kunna återskapa minnet av Galoppe Thompson när han jagade mig. Men den här gången kommer han att jaga dig istället. Vad säger du? Ja. Ett mörkt minne av Galoppe jagar dig. I samma ögonblick som du kliver utanför Galoppes fäste börjar han leta efter dig. Du vet inte när han ska slå till. Men du vet att han är i närheten när du omges av olycksbådande dimma och hör hans häst hovtramp och hans insande skrik när han rider mot dig. Du blir belönad om du lyckas rida ifrån honom ett tag. Men om du fångas in vet ingen vart han för dig. Okej, vi kan ju försöka springa iväg från honom. Jag får väl springa ett tag på Jorvik, antar jag. Han kan jaga mig helt plötsligt på en gång, men... Ja, vi får väl se när jag blir kapad av honom. Helt enkelt. Ja, det var ett jävla ljus. Ja, vad ska vi ta vägen? Lalalala. Ja, vi får springa här ett tag på Jorvik. Jag tittade lite på Hailey Rainsome när hon sprang runt Starshine Ranch typ. Och då blev hon jagad helt plötsligt. Bara sådär. Jag vet inte vart han är någonstans. Jag springer väl iväg. Kan ju springa till Starshine. Jag har inte letat djuren där. Jag har inte ens varit inne.
Så får vi se om han hittar mig eller inte. Eller om jag kommer få jagas en jävla bit. Är det där, den där? Nej. Tryckte på jag i alla fall. Lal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 
Ja, hur länge ska man behöva springa? Alltså är det här att man måste logga ut och logga in igen? För det där så var den ju... grön. Men ska jag ringa hem? Och... det då då. Ringer hem och springer tillbaka för jag måste se om det blev någon bugg eftersom att den är gul, den saken. Det är alltid så här med Star Stable att man får springa fram och tillbaka och så får man springa in igen och så får man springa dit. Jag måste kolla lite hur det ser ut. Jo, springer vi tillbaka igen då? Annars får man väl logga ut och logga in igen. Alltid det där problemet. Oh, laggigt. Lagg. För den är ju ett utbrottstecken där. Så jag kan ju inte göra den. Men här står den ju gul. Åh, så irriterande. Det där är... typ. Konstigt ljud, så bra. Eller ljud. Trodde inte jag skulle behöva göra det. Jag måste logga ut och logga in. Kommer strax tillbaka. Den här grejen som man ska ha i väskan. Tror jag. Och jag fick inte den. Så jag måste kolla det om jag får den nu. Så vi loggar in och så försöker vi igen. Lalala. Alltså Star Stable. Så ni får fixa det här alltså. Irriterande av att det blir liksom typ laggipagg. Man vet inte riktigt vad man ska göra. Helt enkelt. Men, den här gången får jag redigera lite grejer. Oh! Vilket studs jag gav. Nu ska vi se. Hejsan hoppsan. Nu ska vi se. Om jag får. Men jag får den inte i väskan. Det är jättekonstigt. Ska jag inte få den i min väska? Alltså störst del. Vad har ni gjort med spelet, undrar jag. Det är så konstigt. Nej men jag... loggar väl ut och då. Nu ska vi se. Stoppest. Men ska jag åka till typ ranchen och
Typ. Jag åker till ranchen då. Känner att jag är lite förvirrad. Ja, alltså jag kommer få sätta mig och redigera nu. Utav behovet. Tänker jag kan åka till ranchen, för det är ju rätt platt. Du. Kan man leta lite grejer? Man får väl springa, så får man se när man blir jagad. Alltså, jag har fått jullåtar på hjärnan. Jag har fått så mycket jullåtar på min hjärna. Oh, det var en blomma där. Blablabla. Alltså, det var nästan när jag letade djuren var det i natt. Jag minns inte. I know, jag minns inte alls. Här var det inte grönt för mig. Eller här var det grönt, här var det inte sånt konstigt ljus. Eller blå. Sån konstig färg på grejerna. Findus! Sluta skrik! Så behöver man vara typ i sitt hemtrakter. I don't know. Men jag vill bli jagad. Komsi, komsi, komsi. Oj, men så hoppade på stället typ. Gud, vad folk bara springer hit och dit. Men kan du komma galoppet om sånt eller? Hur många gånger ska man behöva springa fram och tillbaka? Alltså det står ju liksom, det är liksom ett gult uppdrag. Så jag vet liksom inte. Om det ska hända någonting eller om det ska hända något. Det ska ju bli dimmigt när han kommer. Men det är ju inte dimmigt. Men god. Jag får nog springa lite här och var då. La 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 la. Alltså det är inte jättekul att springa runt här på Jordvik direkt. La la la. Alltså jag har inte speciellt mycket att säga. Ni får liksom bara se, men jag springer runt med ny röna. Jag vet inte om det ska vara ett gult uppdrag eller om det ska vara ett vitt uppdrag. Oj. Vilken duns det blev. Vänta, jagar han mig nu? Jag hoppas att det inte på det.
Nej, det gör jag inte. Bara... Han kollar upp på dem som kommer nu, eller? Ja, ah, det var nog den där som kom. Jag behöver ringa mig själv. Men kan han komma, eller? Jag måste ju liksom springa runt på jordisk. Så länge ska man behöva springa runt. Ett mörkt minne. Ja, jag hoppas du är redo att återuppleva min sista mardröm. Jag hoppas du lyckas bättre än jag. Ja, jag har inte fått någon sån här... Att han jagar mig igen. Jag vet liksom inte länge jag ska behöva springa runt på Jordviken när han jagar mig. Om han ens jagar mig. Alltså hur kul är det att sitta och titta på mig när jag liksom springer runt här och ej blir jagad? Ska han ens jaga mig eller? Känns bara som att jag springer runt här som en ny röna. Kom hit då, lille vän. La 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 la. Kom si, kom si, kom si. Nja. Det här verkar inte vara någon lyckad upplevelse direkt. Jag har bara min häst fotspår. Alltså hur lång tid ska det ta innan de jagar mig? Åh gud, min häst studsa. Får väl spränga tillbaka här då. Åh gud, jag såg någonting annat. Men min häst, hallå? Såg mig filen medan jag tittade på någonting. Det här var så jävla tråkigt. Alltså att det ska vara så här tråkigt att sätta sig och typ bli jagad. Och så blir man aldrig jagad. Oho, inte ner i vattnet. Ja, ni får stå här och vänta. Jag kommer ju säkerligen få klippa bort det här. Men det här var ju ruskigt roligt eller inte. Alltså hur lång tid ska det ta innan man blir jagad, eller? Hallå, lille vän. Kan du komma, eller? Åh, en blommis. Nej, men jag får väl springa här och leta lite djur idag. Där var en blomma. Där var en ko. Men skulle vi inte ha? Har vi inte ha en ko? Har en ko till. Hur många ko ska jag ha då? Hade de tänkt sig? Ingenting där. Oj. La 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 la. Bla bla bla. Moin. Det känns inte riktigt som att jag kommer bli jagad.
Det var en sån där ko. Alltså det här var ju inte jättekul. Springa runt här som en ny röna och bara hallå, kuddekummelu. Lille vän, kan du komma hit? Jag vill bli jagad. Det var ju inte så kul. Ja, tydligen blir jag inte jagad idag. Ja, nå jagad blev man ju inte. Det var ju lite tråkigt att man inte blev jagad. För det står att jag inte har fått liksom någonting i. Och det liksom här står det ju pågående, men... Det är alltid så. Händer aldrig någonting när jag ska spela in. Det blir bara rörigt. Men varför kommer du inte? Kan du gummel? Aj. Men ska vi leta lite arkeologi då? Eller något? Kan inte springa runt här som en ny röna hela tiden. Jag kommer få retuschera den här bilen kanske. Den kommer inte vara smart och snäll och slim. Undrar hur länge man behöver springa runt innan han typ hittar den. Kan ju tekniskt sett springa ner hit. Den svenska arkeologin gjorde jag ju för fasken i natt. Alltid är det något. Jag glömmer. Av. Nu kan lite pant. Lalalala. Alltså bilen. Sen kamsi. Så irriterande att man inte blir jagad. För att jag får ju inte den där grejen. Jag springer liksom bara runt här på Jorvik, men det händer ingenting. Det var djuren och så var det hästarna som kom. Men jag kan liksom inte handla någonting av det. Så jag vet inte om det har att göra med att han... Wow, blir jag jagad nu?
Woho, det blir jag. Det blev jag jagad. Mamma, häst, spring! Jag är tyst på det, jag har inte tid. Åh gud, jag var inte beredd på att han skulle komma nu. Länge hon nu. Åh! Oh. Jag fick 6 självskärvor. Ja, sådär ja. Jag var inte beredd på att han skulle komma. Åh gud. Vilken skrämsel. När jag sitter och pratar om det där så blir jag jagad. Holy heiba hoba. Sådär ja. Då blir man jagad och en skrikande katt. Men ska vi in dit och kolla ändå? I alla fall. Annars var det väl där allt. Jag hoppar in här i mormålan. Hopp. Ja, du kan inte vara hos mig när jag spelar in. Det går inte. Förstår du? Nej. Nej. Nu ska vi se. Han har ingenting med det. Nej, bra. Då kan man göra det där fler gånger om man vill då. Men det var ingenting annat som hade kommit mer. Då, utan det var djuren, hästarna. Det där med pumpajakten då. Om man vill. Men jag tänker inte försöka med den. Men det var då allt för typ den här gången. Alltså det, min video kanske kommer att bli jättetråkig då jag inte kommer kunna köpa några hästar, men jag har faktiskt kunnat köpa lite kläder. Där, eller kungliga hästar. Halloweenhusdjuren, Galoppes vågspel och sen tips på pumpajakten då. Det var allting som kom för denna gång. Jag kan faktiskt sätta på den. Vi kan faktiskt titta lite på den. Hästis, titta hit! Ja, nu skakar du på huvudet, men det gör ingenting. Den där är ju jättefin. Väldigt välgjord dock. Väldigt, väldigt, väldigt fin. Väldigt fin. Och så kan vi ta den. Nej. Jag gillar den med fransarna. Den är jättegullig. I love it, love it. Men det var inte det jag skulle ha. Tänker vi tillbaka. Hatten ser ju väldigt... Nej, stå still. Hatten ser ju väldigt välgjord också ut. Den är jättefin. Väldigt välgjord. Och sen har vi då... Nej, du! Kom tillbaka. Den är väldigt... Åh! Snygg den var med den här. Den är välgjord. Den här. Satan i gatan. Snygg den var. Jesus. Snygg, snygg. Love it. Men det var lite kläder och sånt jag köpte. Men jag kommer inte kunna handla någonting nu. Så testerna får jag vänta med. Och de kommer komma i en separat video då. Och den här videon kommer att bli redigerad då. Helt enkelt. Oj då. Fel. Men vi gör väl så här. Det här blev en liten knasig video. Lite rolig onsdagsuppdateringsvideo. Då jag blev lite lätt förvirrad. För jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Och hur länge man skulle behöva vänta. Men tydligen fick man vänta typ 10 minuter innan man blev jagad. Men ni kan gå in och läsa onsdagsuppdateringsgrejen, alltså nyhetsbladet, kusliga hästar anländer till Galoppers fäste. Det kan ni läsa liksom om ni vill läsa om hästarna, men jag kommer inte läsa om hästarna förrän jag har köpt dem nästa vecka. Så ni får vänta helt enkelt och se inför nästa. Men
Vi gör så här. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag på att ni tyckte om den här videon. Fast den blev lite rörig och snurrig. Och såg att jag bara sprang runt som en yr höna. Och väntade på att han skulle fånga mig. Men han fångade inte mig. Men vi säger så här. Hoppas ni tyckte om den här videon. Den blev nog lite rörig och snurrig. Och ja, vad vet jag. Jag hoppas på att ni gillar den. Ha det så bra.